Vi heter alltså Family Values och ja, vi sätter igång med vår första bit som heter Härskarteknik. För det angår mig inte alls. De såg dig med en man, du fick en cigarett av han. Inte för jag bryr mig inte alls. Äldre män och truppen måla väggarna på klubben, och du är varje färg, du är varje färg. De säger att du Tack.